So nu kan vi gå till bråkform. Det bästa sättet att vi går igenom bråkform på lågstadiet. Hur vi lärde oss ett bråk plus minus gånger delat ett annat bråk. Vi börjar med plus och minus för att båda är exakt samma regeln. Regeln säger att det måste bli samma nämnare. Till exempel 2 femtedel plus 1 femtedel, 2 femtedel minus 1 femtedel. De båda är samma nämnare. När de är samma nämnare, vi skriver bara ena nämnaren. Vi gör plus där uppe eller vi gör minus där uppe. Så enkelt vi räknar ett bråk plus eller minus ett annat bråk. 2 plus 1 blir 3 femtedel, 2 minus 1 blir 1 femtedel. Men om de är inte samma nämnare, vi måste göra samma nämnare. Hur kan man göra samma nämnare? Vi står på den sidan. Nämnaren är 3. Det blir gånger 3 både uppe och nere. Den här nämnaren är 5. Det blir gånger 5 både uppe och nere. På så sätt vi kan göra samma nämnare. 3 gånger 5 blir 15. 5 gånger 3 blir 15. 2 gånger 5 blir 10. 3 gånger 2 blir 6. Samma nämnare, det som vi pratade här, samma nämnare. Vi skriver bara ena, vi plussar där uppe, vi plussar där uppe, blir 10 plus 6, 16 femtondedel. Samma sak här, vi gav 3 på både uppe och nere, 5 nämnare både uppe och nere gånger, då blir samma nämnare, 15 15, 2 gånger 5, 10, 2 gånger 3, 6. Nu kan vi skriva ena nämnare, uppe minus uppe. Då är det 4 femtondedel. Så enkelt man kan göra ett bråk plus eller minus ett annat bråk. Vad är det regeln på gånger? Ett bråk gånger ett annat bråk. Då är det regeln är uppe gånger uppe, nere gånger nere. Så uppe gånger uppe, 2 gånger 1 blir 2. Nere gånger nere, 5 gånger 5 blir 20. Så enkelt är regeln för gånger. Uppe gånger uppe, 2 gånger 2 blir 4. Nere gånger nere, 3 gånger 5 blir 15. Men hur vi gör delat? Delat har vi två olika sätt att göra. Först vi går det första sättet som finns på boken. Vi skriver den första. 2 femtedel delat på 1 femtedel. Vi skriver den första. Den första är 2 femtedel. Vi skriver den första. Nummer 2. Ändra delat till gånger. Vi ändrar delat till gånger. Och 3. Vänd den andra. Vi ska vända den andra. 5 går upp, 1 kommer ner. Det blir 5 ände. Då är det gånger och regeln av gånger var det uppe, nere, gånger, nere. 2 gånger 5, 10. 5 gånger 1 blir 5. Nästa. Skriv den första. Skriv den första. 2 tredjedel. Ändra delaten till gånger. Ändra delaten till gånger. Vänd den andra. Du ska vända den. 2 femtedel vänder vi blir 5 andra del. Uppe gånger uppe, nere gånger nere. 2 gånger 5 är 10, 3 gånger 2 är 6. På så sätt kan vi göra delat. Men det finns ett annat väg att göra delat. Vi går till ett annat väg att göra delat. Till exempel 2 tredjedel delat på 2 femtedel. Vi kan skriva på så format. 2 tredjedel delat på 2 femtedel. Uppe. Alltså de som är långt ifrån varann blir gånger varann går där uppe. De som är närmare varann, gånger varann går där nere. Svaret blev 10 femtedel. Den frågan är exakt samma fråga som den här. Så man kan låsa på så sätt eller man kan låsa på så sätt. Ett exempel till på gånger till exempel. Det spelar ingen roll, det är bara siffror. Eller det finns alfabet i. Ett bråk gånger ett annat bråk. Uppe, nere gånger nere. 2x gånger 4 är 8x. 3 gånger 5 är 15. Vi hade låst redan där. Tack.